Vi befinner oss i den värsta ekonomiska krisen sedan 1930-talet. Det borde vara öppet mål för oppositionen, men Socialdemokraternas väljarstöd rasar istället i samma takt som konjunkturen. Detta ska vi diskutera med Thomas Östros. Korseld med Katrin Kielos och Sanna Reimann. Ja, hej och välkomna till vårens första korseld. Igår presenterade regeringen sin vårbudget och den innehöll en del hett efterlängtade miljarder för att lindra krisen. Men som vanligt när regeringen gör något så var Thomas Östros rask där och sa att regeringen inte gör någonting. Det tycker jag är lite märkligt. Sanna, bara för att du tycker det är märkligt så betyder inte det att han inte har rätt gällande att regeringen gör för lite för att möta krisen. Anders Borg säger att vi inte har råd att satsa på jobben, men han har sänkt skatten för 80 miljarder, 15 miljarder i år på lånade pengar dessutom. Ja, alltså, det där med lånade pengar tänkte jag lite på igår. Alltså, i min värld så är ju de lånade pengar, begreppet där är ju i första hand handlar det ju faktiskt om att skatter är pengar som staten har lånat av folk. Det är folks pengar. Men i Östros värld och kanske din också så är det visst tvärtom. Ja, det är verkligen rörande hur du håller fast vid dina renläriga borgerliga principer även med ett budgetunderskott på 135 miljarder, Sanna. Ja, fast någon måste väl kanske våga vara borgerlig i en tid när vi har en borgerlig finansminister som utses till Socialdemokraternas bästa finansminister någonsin av svensk näringsliv. Ja, jag vet inte. Själv skulle jag varken använda ordet socialdemokrat eller bästa om Anders Borg. Dessutom har vi ju Socialdemokraternas riktiga finansministerkandidat här i studien. Välkommen Thomas Östros. Tack så mycket. Så, du har alltså fler högskolepoäng men kortare hår än Anders Borg. Skulle du byta med honom? Inte ett ögonblick. Inte ett ögonblick. Det enda som jag vill byta med honom det är faktiskt finansministerposten. Jag skulle vilja ha den och ta det ansvaret. Så kan han bli ekonomisk politisk talesman för Socialdemokraterna då? Ja, det skulle han bli usel. Men han skulle kunna bli en ekonomisk politisk talesman för oppositionen. Det skulle han kanske kunna göra ett bra jobb på. Du Thomas, det finns en väldigt massa ord som återkommer ofta när man lyssnar på dig som du gillar att använda om regeringen. Paralyserad, senfärdig, passiv och så vidare. Och det här är ord som du använder för att beskriva en arbetsmarknadspolitik som egentligen har varit Socialdemokraternas paradgren. Hur hänger det ihop? Det som skedde igår var ju ännu ett exempel på en regering som jag måste erkänna är väldigt duktig på PR och är nu i ett läge att det går att bluffa lite grann utan att man blir avslöjad. Man kallade igår en satsning på 10 miljarder kronor på en satsning på aktiv arbetsmarknadspolitik. Det lät ju ganska imponerande. Men när vi tittade i budgeten vet du vad det visade sig vara? Galopperande utbetalningar utav A-kassan. Alla 10 miljarder var bara kontantersättning. Ingenting till aktiv arbetsmarknadspolitik. Så det var ingenting socialdemokratiskt med det där. Fast är det inte lite märkligt att kalla det för PR att man skjuter till pengar till A-kassan i en väldigt stark kristid? Det är klart det kommer behövas pengar där. Det är ju fullständigt logiskt. Det är dessutom en automatisk utbetalning. Det skjuter man inte. Det är inte en reform. Det är att folk står och knackar på porten till A-kassan och säger att jag behöver min försörjning. Men man kallar det för aktiv arbetsmarknadspolitik. För en socialdemokrat det är ju det utbildningsinsatser, att man får en rejäl yrkesutbildning. Det kostar ganska mycket pengar. Där hade regeringen 400 platser i komvux att erbjuda igår med en 500 000 arbetslösa. Om man inte kallar det passiv, då vet jag inte vilket ord man ska använda sig av egentligen. Så om du var finansminister idag, vad skulle du göra istället? Jag skulle satsa på dels verkligt aktiv arbetsmarknadspolitik. Det behövs en mycket stor utbildningsinsats nu för att vi får mycket, mycket stor arbetslöshet. Och vi vet från erfarenhet att om människor inte får chansen att kompetensutveckla sig själva, skaffa sig en bättre, skarpare yrkesutbildning så är det en jättestor risk att man slås ut. Det kanske inte är så att man kan göra så jättemycket. Ja visst, utbildning är naturligtvis jätteviktigt. Men det är ju inte så att den här regeringen inte satsar på utbildning. Man håller ju på att vända en fruktansvärd utbildningsskuta just nu. Vilket är, tror jag, något av det viktigaste som den här regeringen har gjort. Och det är inte fy skam i liksom kristider heller. Men tron att man ska liksom klara av att skapa jobb. Skapa jobb och skapa... Alltså, krisen är... Jag vet att nu kommer ni säga, nej, men nu kommer ni säga att Anders Borg är en värdegubbe. Ja visst, men det finns en värdegubbe i USA också som anar vår.
Men min erfarenhet är att i kristider så sår man också de frön som sen kommer att växa till. Va? Det är en enormt svår kris, den är internationell. Sverige kan inte på något sätt isolera sig från den. Men man kan dels se till att man hanterar krisen väldigt engagerat och aktivt. Och sen kan man se till att vi klarar uppgången. Nu växer arbetslösheten i Sverige snabbare än Europa genomsnittet också. Så man, det är nu man ska bjuda in industrin till att se hur kan vi sätta igång framtidssatsningar tillsammans. För att se till att om vi några år, då är det vi som har innovationerna redo. I den här frågan så tror jag att den före detta socialdemokratiska näringsministern och du inte kommer enas. Nej, men vi ska näringspolitiken är definitivt en diagram. Vi ska titta lite på vad du sa igår i riksdagen, Thomas. Varför kommer du inte med några förslag för att reparera det historiska fiaskot? Att du som finansminister drev ut människor från A-kassan strax innan massarbetslöshet. Varför lyssnar du inte heller nu på dina expertmyndigheter? Du har inte tagit ansvar under högkonjunktur. Och du klarar inte att hantera lågkonjunkturen. Nu tappar du greppet över de offentliga finanserna. Anders Borg, du måste ta ansvar. Du prioriterar skattesänkningar och har inte råd med en aktiv arbetsmarknadspolitik. Ta ansvar, Anders Borg. Sluta upp med ofinansierade skattesänkningar. Se till att investera i människor. Ge dem framtidstro och hopp att komma tillbaka. Så tar vi oss ur krisen. Du är väldigt arg. Nej, jag är inte duggar, men jag är väldigt engagerad. Okej, politik och du för mig låter är... så när du är Jag är helt enkelt. Jag kommer aldrig försöka hitta på något annat. Jag tycker det här är så otroligt viktigt. Politik är roligt på många sätt, men det är framförallt oerhört viktiga saker vi håller på med. Mm. Och då kan jag verkligen bli mycket engagerad när jag ser att man gör fel saker för Sverige i ett läge där det verkligen behövs skarpa insatser. Men är du helt säker på vad som är rätt saker? Ja, men det är naturligtvis, det får vi alla skaffa oss en erfarenhet av med värderingar och med vetenskap och med kunskap och erfarenhet inte minst. Och jag känner mig väldigt övertygad om att det vi föreslår, det är någonting som skulle hjälpa Sverige på traven i ett sånt här svårt läge. Och jag blir faktiskt engagerad i tanken att herregud, här står vi i ett läge med massarbetslöshet och regeringen säger man kan inte göra någonting. Alltså, jag förstår det. Alltså, jag är precis lika upprörd på vad regeringen gör som du, tror jag. Samtidigt så säger det där med att låta så tvärsäker. Kan socialdemokratin verkligen låta så tvärsäker som du gjorde i riksdagen igår? Alltså, vet egentligen någon i en sån här extrem kris, alltså när man räknar med 8 miljoner till arbetslösa i OECD-länderna, det är en massa ekonomiska doktriner som har fallit. Alltså, kan egentligen någon ideologi eller något parti låta så tvärsäkert som ändå socialdemokratin gör i opposition just nu? Men du har alldeles rätt i att det är klart det finns mycket som är obekant och mycket svåra frågor. Och så har det ju varit i alla kristider. När socialdemokratin blomstrade första gången ordentligt under 30-talskrisen så var det ju verkligen så att ingen människa visste vad som skulle göras på vetenskaplig grund ännu. När Keynes-traditioner hade börjat dyka upp, aktiv arbetsmarknadspolitik var en idé. Men man vågade göra saker. Mm. Det värsta är passiviteten. I det här klippet är ju viktigt för det som har hänt som upprör mig kolossalt. Det är just detta med arbetslöshetsförsäkringen. Mm. Att man har trängt undan 500 000 människor ut i försäkringen strax innan en djup recession. Jo, alltså, de går till socialbyrån. Alltså, det är socialbyrån. Jag håller helt med dig och vi kan se att socialbidragskostnaderna ökar. Men samtidigt, alltså, om man läser Socialdemokraternas hemliga strategi för den står i Expressen. Så, jag tror inte jag har läst den. Nej, jag läste den för den stod i Expressen. Och där stod det att Socialdemokraterna ska prata om jobben. Och det verkligen, du han är inte medveten om Socialdemokraternas hemliga strategi. Nej, okay. Men vi kan berätta för dig. Men jobben är det vad ni ska prata om. Är inte det att på något sätt alltså reducera krisen till bara en del? Alltså är inte krisen mycket större? Okej, du håller inte med om den här strategin, eller? Nej, alltså, jag talar om den internationella krisen, hur man behöver reglera den internationella kapitalmarknaden, hur det internationella samarbetet ska se ut i framtiden och hur man ska hantera de akuta frågorna också hemma i Sverige med arbetsmarknadspolitik eller byggande eller infrastruktur. Så det är ju precis så komplicerat som du beskriver det. Alltså, vi har fått in väldigt mycket mejl inför det här programmet från många, och det de flesta slår in sig på och tycker är lite irriterande, det är att
De tycker de hör samma sak och mestadels gnäll från dig och från Socialdemokraterna. Det finns också en ganska konstig krock. Jag menar, bara för några veckor sedan så talade de om att det var ett chockbesked när regeringen ännu inte hade sagt att de skulle ge några pengar till kommunerna. Sen gör man det. Då är det en otrygghetschock, tror jag. Ja, då talar vi om a-kassa. Ja, okej. Fast vi talade väl om hela vår proppen i för sig. Det var framförallt a-kassan. Så vi ser ju att konsumtionen minskar i Sverige mer än i övriga Europa. Det är själva huvudförklaringen till varför men det går sämre det, i Sverige. Finns det inte, blir det inte ganska inkonsekvent av det? Det är lite det jag vill komma till. Att begära något när det kommer, då är det också dåligt. Nej, men det där är väldigt viktigt. Det här är ju centrala frågor. Det är ju viktiga sakfrågor. Det som var min reaktion redan för ett par veckor sedan när Reinfeldt sa att det blir inga mer pengar till kommunerna 2009. Som ju var ett chockbesked till kommunerna. Det beror ju på att om du jämför med vad regeringen trodde kommunerna skulle ha av pengar i september förra året med nu, då skiljer det 17 miljarder kronor. Så mycket skatteunderlag har försvunnit på grund av krisen. Och att då säga att det blir inga mer pengar, det är sannolikt ett chockbesked. Å andra sidan, enligt SKL själva, Sveriges kommuner och landsting själva har gjort en rapport mellan 1998 och 2005 har man ökat sina kostnadsökningar med 50%. Och det här står inte alls i paritet i befolkningsförändringen. Man vidgar hela tiden vad man tar sig råd med. Det kan ju också finnas en poäng i att det är lite av en läxa den här krisen för en del som levt över sina tillgångar. Det vill säga människors tillgångar. Nej, men så ska man naturligtvis tala om man har liksom konservativa värderingar. Det har jag jättestor respekt för. Jag har ju umgått med moderata människor i hela mitt liv. Så att det har jag stor respekt för. Jag tycker inte vi ska minska den offentliga sektorn dramatiskt. Jag tycker inte vi ska ha färre lärare och sjuksköterskor och undersköterskor, utan jag tycker snarare att det finns ett behov av lite kvalitetshöjning. Alltså, men jag håller helt med dig, alltså, verkligen. Jag tror att det finns liksom väldigt många människor som är väldigt oroade för just det här kvalitetsröset i välfärden. Men hur kan det komma sig att, alltså, att då samtidigt att så många människor sviker i socialdemokratin? Det finns ju många, många svåra, komplicerade frågeställningar här. Jag tror att en av orsakerna handlar om att krisen kom för väldigt många människor oerhört omskakande. Man har upplevt att Sverige var full fart framåt och så plötsligt kommer det en tvärnit. Och då tror jag att det psykologiskt fungerar så många att många förväntar sig att landets regering hjälper till. Och sen tycker jag också, yttre förklaringarna nej, men det som hela tiden. Det är ett skäl. Och då tycker jag också att regeringen har varit ganska skicklig att få det att framstå som att man gör saker och ting. Jag tror att regeringen får större problem när nu verkligheten väljer in. Men om vi ska titta på Socialdemokraternas roll i att bedriva oppositionspolitik och möjlighet att påverka sina egna opinionssiffror. Ja. Den finns väl ändå. Man kan ju ändå inte bara titta på frågor. Men du har alldeles helt rätt. Och för oss är ju frågan om tilltron till välfärden helt central. Det tror jag är en fråga som kommer i de allra flesta europeiska val att bli väldigt viktig. Kvaliteten. Men varför har den inte blivit central hittills? Varför lyckas liksom inte partiet? Nej, vi har inte lyckats tillräckligt bra helt enkelt ens med dialogen med medborgarna på det området. Det kommer vara centralt för oss. Vad tror du det beror på att Socialdemokraterna inte har lyckats med dialogen med medborgarna? Det kan handla om att det finns efterfrågan på ökad kvalitet i offentlig sektor där människor än så länge också söker efter svaren. Och då tror jag det är väldigt viktigt för oss att vara tydliga i frågan att det kräver också en ordentlig finansiering av den offentliga sektorn. Ja, men Thomas, igår stod du i riksdagen och du slog handen i bordet och du sa skattesänkningar, skattesänkningar, skattesänkningar. Men i själva verket så är du ju med på den. Du är med på den skattesänkningen. Det är bara den tredje där som du inte är med på. Så det skulle ju bli ganska mycket lånade pengar även om du satt på makten. Jag tycker Borg har varit slarvig med skattemedel och han har frestats till att sänka skatterna för att trycket blev så hårt i högkonjunktur så att han kunde inte hålla fast i pengarna. Däremot är det så att man måste vara väldigt försiktig med människors privatekonomi. Det finns inga stora utrymmen i en svår ekonomisk kris att kraftigt höja skatterna för låg- och medelinkomsttagare. Vi kommer se till att de med högst inkomster och störst förmögenheter får vara med och bidra. Men så måste man vara försiktig när det gäller vanligt folks ekonomi i svåra kristider. Då är det ju bra om man inte tar deras pengar. Ja, det handlar också om att ta ansvar för det gemensamma, för välfärden. Det kommer att kräva stora skatteintäkter, det är ingen tvekan om det. Att bara sänka skatten som lösning på alla problem, det ser vi ju idag. Det ger inte varken jobb eller som stimulans i en kristid är det ju Nej, inte så dumt. Det sparas och det är därför konsumtionen faller i Sverige. För att de med högst inkomster har fått
jättestora skattesänkningar. Och de har sparar fått mer pengar i plånboken och de ligger där i plånboken, ja, och gör ingenting för att stimulera ekonomin. Men vi kan konstatera att Thomas Östros och jag fortfarande är emot skattesänkningar, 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 och Sanna fortfarande är för dem. Korsel kan ni se nästa vecka igen med en ny gäst. Tack!